Yep. You smell battle. I apparently smell battle. How do you smell? Like a bitch. I do not smell, I see. I can see the future. Det är det bästa grejen någonsin. Ja. Vet du hur länge jag replayar det här? Mm. I can see the future! Sa inte en av Androids när det är nyaste episoden? No. We saw the future! Oh shit! Jag tänkte att det var ranged. Yeah. You're also a bitch. Fuck. Jävlar, kolla det här. Nej. Jävligt. Åh nej. Vi dör någon av oss när man helst. Oh jeez. Fan, det kan inte vara carry. Jävlar, kolla det här. Hans ability is bullshit. Ouch. Jeez. Vad är det för lag vi möter? Jag har ingen aning, de är väldigt större. Ja. Det är inte roligt alls. Syra på den här banan är inte rolig. Ingen rolig på den här banan. Nej. Jag vet inte om det är så här. Okej. Okay. Nobody likes you, Ash. You're an ass. Jag kommer inte nära nog för att kunna äta på dem. Okej. Okay. Let me get close so I can eat you. Jag kan ju inte hända. Jag har kört honom på riktigt. Jag hoppas att han står mig nära nog för att äta. It's a bitch. Åh, kolla där. En synd. Ha. Och Shogat ligger i busken. Som vanligt. Kolla in! Wow, din gubbe. Din gubbe är en bitch. Du kan inte kära någon som hoppar tillbaka. Ja, men jag kan ändå inte göra något. Ja, jag kan inte göra ett skit. Den bitchen är ni annan. Var det bara stånd? Hon är jättefarlig. Ja, jag kan inte göra något. Nej, hon dör i alla fall. Jag får mig ultimat. Den här bitch! Vi är högre levlar än dem, så... För vi dödar mer minions. Ja, jag dödar inga minions, för jag kan inte. Jag har dödat en. Vänta, kom din fågel bli just ner? Ja. Kan din fågel attackera också? Nej, men den markar. Blam! Så nära. Lightning, boss. Skaffa dig inga fucking healing pots då? Va? Så jag skaffat dig healing pots. Stop bitch! Oh yeah! Så du där. Nej. Fucking dodge jävels is L perfect. Så, nu har vi tillbaka på PC. Don't you see, Frieza? He's the true Saiyan.
I am real super sand lesbian. It's true. You really are super sand lesbian. That's the secret. Coming tillbaka till jorden. Döda jorden. Han är 40 gånger större än den. Hans face är liksom typ en jordklot där. Dö han. Jag måste dö. Okej, det där var ganska viktigt. Vänta. Blame. Och den är fortfarande en stor planta som går nära. Ja, så. Det är problemet när hon dör blir en stor planta som gör typ 300 fucking damage. Ja. Fast den bästa är ju veteran. Kokmo. Ja. Kamikaze! Du menar att han blir en ondsinta kamikaze mode som är omöjligt att dodge om du är melee? Ja. Fuck you bitches! Look at that shit. Jag kommer aldrig nära nog för att använda ultimat. Och jag vill inte använda ultimat och typ fastna med bland hela deras lag heller. Yeah. Nej. Kan bli fågel men jag vill inte. Ja, jag kan använda ultimat. Jag vill inte. Varför gick Ryze in i hennes uppdrag till hon satt på marken? Fan, jag har inte dött när jag svär att jag har dött när helst. Jag har inte ens tagit något i damage. This is probably the most boring start ever. Svedish kom, bäst Svedish kommer på vad det är. Vest, svedig. Var? Är du var? Det här Swedish kommentaren är så autentisk att du kan känna regnet. Av sten. Den här är så svensk så att varenda sekund går för soligt och regnigt. Har du menat så? Hela tiden. Så svensk är den här kommentaren. Din nej, YouTube, ah! Fucking din internetbrowser börjar regna i. Denied! Ah! Ja, det kommer en show. Ja, okay. En show off. En show off! Så, revenge. Jag dödade honom och fick bort alla stacks. Precis få en triple eller någonting, jag vet inte. Aj! Locks din bitch! If you aren't winning, try a bigger sword. Okej. Förresten, är Blade of Rune King bra för den här tjejen? I don't know. How am I supposed to... Oh shit! Min! Nej! Ah! Tog du inte ut ur den där? Oh, just... Tyst, jag vet inte varför. Va? Du är typ as låg volym nu. Hur då? Det är bättre. Oh my god, jag fick peel facet. No, I'm dead. Jag fick något på P i facet. Hey. Ja. Jag fick något på P i facet. Penis. Nej, en palindrom. Oh, fy fan. Om du inte vet vad en palindrom är så är du dum i huvudet, by the way.
Oh Jesus. Du vet vad en palindrom är? Jag för mig att det är ett ord som blir samma sak baklänges som palindrom. A palindrom? Fuck. Is a lot more interesting than shopping, you know? I'm going to save him. Like, when? I smell the sin. Come here, baby. Come here, always. Jag tror alltså säger det varje gång jag använder mig automat. Come here, baby. Screw you, Oscar, I'm stealing your lines. Stealing your pathetic lines. Hey, yo, Jarvan, yo, come here, baby. Come here, hot oh, school. God. Goodbye, baby. Det är bra, ja, det var ju waste. Jarvan typ healade asmigt som en millisekund. Och han hade också barrier, så... Nej! Ja. Jag vill vara fri som en struts. Fri kan som en struts. Kan Sarah sikta med sina abilities? Det ser bara ut som det händer random. Va? Kan Sarah sen sikta med sina abilities? Det ser bara ut som eller hur? Random. Typ, hur fan fungerar den här bilden? Ingen ability. Fucking el. Mm. Det är synd. Det är hårt. Det är bra. Tornkross of time. Bra. Ah, that's too bad. Oh, bäst jag är. Jag hoppas på snow kills. Belagel. Jag kände när jag satt i... Don't you mean best at being horrible? Jag kände så bara... Nu är det dags för allting. Yeah, but I'm not the champion of suck. Stop, bitch! Gary, motherfucker. Gary, motherfucker. No. Din gubbe gör konstiga ljud. Akta dig, försvinn! Har de fucking wards eller något eller? Seriöst, din gubbe gör konstiga ljud. Sluta. Vad fan gör Sarah? Ligger han och sover? Hej du nu. Blame. Oh shit. Some bits. Ah! Oh no. Akta dig! De har wards! Ja, klart man. Försök att sikta på Jarvan. Varför har vi inte några wards då? Va? Hörsje! Seraph har typ stått i spawnet typ 2 minuter. Nu kommer han tillbaks. Hej Seraph! Med en... Med en ring. Kolla killar vad jag har den här fina ringen. Ja, det är fint, Seraph. Det är fint. Ja. Han är typ the retarded kid. Han är såhär the retarded kid. Ah! Seraph, the retarded kid. Ja, Seraph, vi ser det fint. Ja. Ja, Seraph, mycket fint, ja. Ja. I'm learning. Learning. Bing. I'm learning. I'm out of here. I. It's only fun if they run. It's only fun if they die. Yo, girl, I get some ass. My God, bitch! Let me know. F
fucking mycket Moomins vi får när det är en evig låt, va? Nästan 600. Boom. Åh, kolla den, kolla den. Ja, jag är död. Så kommer han där bara... Ja, jag försökte gå och döda henne, men du dödade henne lite innan. Jag är Demacian. Demacia! Jag är Demacian här. Demacia! Oh, Jesus! Skjut doven! Behövde ändå pengar. Så, nu har jag Oracles Elixir. Nu ska vi se, jag kan hitta några jävla wards, vad fan. Vad säger han nu då? Mastens, Kitchicks Haas. Ja, bra att vi pratar så vi förstår här, va? Jag vet inte varför jag köpte Oracle. Oracle, Oracle Face. Oh yeah, nu kör vi! Ja, jag kan se osynliga gubbar fast det inte hjälper. Jag kan se osynliga också med min heightened senses. There is no wards. Nej. Går för dig. Bra. Äter blommor. I den botaniska trädgården. Fan vad du, så fick man syre. Jävlar vad fan. Blin! Jag gillar inte att syre vart det var borta. Jag vill verkligen lönnörda henne. Jag vet. Men det var värt det. Jag kan inte. Jag kommer. Jag får till lite. Ja, så kom jag då. Wow, jag överlevde. Skojar du? Jag vet inte hur jag överlevde där. Så här. För Jarvan skulle definitivt ha dött mig. Kör då. Sno varenda healing-grej på banan. Det är bra. Så. Fan vad jag tar eller? Mm-hmm. Du dör Rice. Ja, han bara står där någon anledning. Vad gör Rice? Jag tror han bildar det. Ah, okej. Okay. Ah, han vill inte att han ska få en kill när han vill dö av honom. Va? Ja, ah, du är död. Back off! Nej! Bli en fågel. Nej, jag ska inte dö. Åh! Oh, jag är helt otrolig. Jag förstår inte ens hur. Där, healing-grejen. Ja, tack. Så här, bitches! Yeah! Yeah! Ja. Åh, kolla. Healing. Yes. God damn it! 170 meter. Okej. Okay. Det är så sant, jag stänger av. Vad menar du? Fuck. Han är så lång. Flän. Det är hans längd. Det var hans långhet. Flän. Oh god, planta. Planta vondska. Vet hon inte hur man använder... Oh, jo, du gjorde hon. Hon siktar på dig. Du fick nästan en planta i huvudet, tror du vet. I don't give a... Okej, okay, där ska sticka. Ja, jag fastnade precis framför Luxus Charge. Nu då, base. Det gjorde ont. Ska vi se vad han gör. Hey. Jag har 4 kills, vad fan? Jag är Karin här. Vad händer? Nu skiter jag fullt ut om, jag ska ta lite heal. Det var mitt war cry. Nej du. Jag kan inte göra det. Jävla Tarzan.
Så bitches, ah! Did you guys miss me? Cause I didn't. Äntligen! I can speak Spanish. I can speak South Korea. Ja, då gör jag. It's like surprise, bitch. Surprise, motherfucker. Fast det värsta är, du bara står och har roligt. Plötsligt så från ingenstans kommer det en båge av ljus som krossar dig. Nej, det är ingen båge. För en SUL står i ett hörn och skjuts i automat över hela banan. Ja. Vad fan säger de? English motherfucker, do you speak it? I smell bastard. English motherfucker, do you speak Spanish? I can't speak Spanish. No, me no habla español. Hablo. Hablo. Habo. Herra. Pantalones. Du snackar inte Spanish. Pantalones, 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 pantalones. Se byxor flera gånger. Ja. Oh. Yeah, man. Nassar med. Nu drar vi fram. Vi rullar fram. Bam! Bam! Bra. Aj! Ja, din bild är en fågel när du blir fågeljävel. Ja. The enemy's inhibitor is being an inhibitor. Is being a fucking asshole. The enemy's inhibitor is a fucking asshole and is about to respawn, you son of a bitch. You little shit. Som en du är fri som en. Jag vill vara fri som en fri. Som en bitch. En bitch. Åh, oh, du där, du där står. Ah! Oh shit. Vad fan var det för skrik? Hörde du mitt skrikande? Du är ju helt man scream. Jag typ bara. Hej. Fuck you. I will rape you and your entire family while you're being raped. Sleep while you're being raped by me. I can't speak Spanish. Han missar mig med en millimeter. Aj! Bara drag. Den gången missar mig inte med en millimeter. Den gången gjorde ont. Jag vill försöka ta en millimeter. Jävlar. Oh yeah! Det är inte samma. Ah, hej då! Åh oh, nej, ah nej! Ah nej! Vad blir det? No! Va? I am a dead man. Suck on this, bitches! Fuck on my chocolate, salty balls. My mouth is fucking. My now. Sucking my chocolate salty balls. That being a fine and salty and good for you. And bitch. Problem officer. Wow. Seraph of range of the Archlet. The eternal guardian of the howling abyss. I can see so I can everything. Så jag har nu entropy. Jag har entropy.
entreprenör i huset. Ja. Jag har den här gamla pedofilen i Monopolspelen. Han sätter folk i fängelse och sen buttrapar han dem säkert. Gör jag. Seriöst? Oh yeah. GG dog for shizzleman is all. Kom ihåg, om din armhålor är grötiga, ät barn.